Sänder. Vi har 3 kameror med oss. Yes. Varför gick du inte till mig så jag kunde fånga det magiska ögonblicket när vi möts inne på tåget? Nej, jag orkar inte. Det var för långt att gå. Ja, det var det. Va? Varför det? Så, var är vi nu Varför då? förstör du alla fina bilder du tar med att filma mig? Jag vet inte. Så vad ska vi nu då? Vi ska till ett pensionat. Och var ligger det då? Vi gick inte upp för den här kullen för att det skulle vara trappor också. Den du söker bort för dagen. Personen beräknas att vara tillgänglig igen imorgon. Ja, ska vi... Det finns ju en soffa där borta. Ska vi sova på den? Ja, det verkar ju som att vi inte kan checka in för incheckningstiden den slutar vid 5. Så det vi ska göra nu är att vi ska prova ett journummer som står här. Ja, Johan. Hejsan, det är Benjamin. Hej Benjamin. Hej, det är så att vi har ett rum bokat på pensionatet av Åse. Hon hade fått veta att det gick bra att checka in vid mellan 7 och 8 och vi är här nu. Men när vi undersökte lite vidare så visade det sig att klockan 5 eller runt där var sista. Nej, det ska vara lugnt. Okej, ja, jättebra. Vi sitter vid entrén eller vid receptionen. Ja, precis. Kanon. Ja, Hej. ja, hej. Ja, då har vi fått nyckeln nu efter mycket svett och tårar. Ja, här är rummet. Här är kylskåp. Och där är Mattias. Hon har 50 spänn från pizza. Det är inte jättebilligt, men det går. Ja. Finns det någon sån stor familjepizza som man kanske kan dela på? 290, så det är dyrare. Ja, du vet ingen annan pizzeria och så i Båstad som kör? Ja, de körde inte ut i sig på. Nej, jag hade ingen anställd som hade kört. Okej. Vet du någon i Båstad som har det? Ja, då ska vi se. Vad var det för restaurang vi skulle till? Det hette någonting med bävern och apan och sånt. Okej. Apan och bävern. Så vad har vi varit nu då? Nu var vi åt. Det var gott tyckte jag. Du var inte så hipp. Jag har ju aldrig ätit fish and chips offentligt. Vad hände sen när vi skulle gå tillbaka? Eller när vi kom tillbaka? Ja, du var i brandlarm. Ja. Så vi tänkte att det har vi nu gjort. Eftersom den här dagen kan ju bara bli bättre. Så vi... Där hade vi fel. Så vad är det varför är vi i Båstad? Det är en filmfestival här i Båstad. Som började igår. Lilla filmfestivalen tror jag den heter. Ja. Och Jan Troell ska ha en programpunkt. Där han ska prata om sina kortfilmer och lite sånt. Och vi ska dokumentera det. Och sen kanske intervjua honom efteråt. Och, Förhoppningsvis som vi kan här för honom. Ja. Vad ska vi göra nu då? Titta på film. Vad ska hända nu? Nu ska vi äta frukost. Sen efter det så ska vi chilla lite på, jag höll på att säga hotellet, för det är inget hotell, det är ett pensionat. Så ska vi ta det lite lugnt här och samla våra krafter efter frukosten. Duscha också. Sen ska vi dra till biografen där de håller lilla filmfestivalen där Jan Troell kommer dit.
Så Mattias, vad väntar vi på nu? Taxi. På grund av Att någon inte kollar upp när bussarna gick. Ja, det är för jävligt. Vi får ta upp det med oss. Jag har suttit 4 minuter och har inte kommit fram än. Men de säger inte hur många som är i kö? Ja. Audi, lånebil som ni kan få låna. Bara låna alltså? Jag lånar typ och åka på så kan ni få låna den upp dit. Ni ska ju inte tillbaka hit sen eller? Ja. Ja, så då kan ni få låna min. Den står... Vad ser du? Är man råbarkad så löser det sig. Hello, do you have a minute to talk about Dracula? No, wait, Dracula? Yes, you're vampires. Yes, we have pamphlets. Vampires have missionaries. Where else would new vampires come from? I assumed you bit people. There are many hurtful stereotypes. May we come in? Försök undvika att krascha. Då ska nog inte jag köra. Så vad har du för inställning till dagen då? Jag är lite nervös. Jag har svårt att bry mig. Det är bara att ta det som det kommer. För några år sedan var jag ungefär som du. Fast lite kul. Okej, var är vi på väg nu? Ja, nu ska vi till biografen. Och den finns? Där nere någonstans. Vi höll på att ställa oss på en handikappplats. Men det var några snälla personer som sa till oss att ni står på handikappplats. Ni borde nu flytta den om ni inte vill ha böter. Fast det är inte mina böter, det är ju hon som lånar ut bilen till oss. Jo då, Karlshamn. Nej, Kristianstad. Ja, tjena. Bra. Roligt att se er. Detsamma. Är det bra? Det tycker jag. Livet? Det är lite upp och ner. Det ska det vara. Nej, precis. Ja, så Johan. Benjamin. Ja, Johan, jag vet inte vad du får det för honom. Men... Så jag bara undrar, så att är det någonting vi ska betala för att vara där? Nej. Eller hur gör vi med detta och var sätter vi oss? Att vi är bjudna på lunchen också. Ja, precis. Okej, men jättebra. Betrakta er som gäster. Okej, men det är jättebra. Så jag börjar klippa på den och efterhand så kommer olika pusselbitarna i musiken, till exempel Arvo Pärt. Det var skandinaviska enskilda banken. Ja, det tycker jag. Johanna kommer också nu, vår dotter. Ja. Hon ska ju visa film imorgon. Ja, vi ska försöka gå på det. Ja, kul. Och det verkar jätteintressant. Ja. Första försöket har vi sett. Ja. Och det var ju för 10 år sedan. Ja. Det här också ska bli väldigt spännande. Ja. Därför att när man ser allting i svit, du vet de här kortfilmerna, det blir ju något annat än när man ser dem en och en. Så, då är vi tillbaka igen. Hur tyckte du att det gick? Ja, det gick ju hyfsat. Jag tror vi behövde inte göra någon intervju idag för vi är inte förberedda. Ja, precis. Han var alldeles för trött för att orka med det liksom. Yes, men vad ska vi göra nu då? Ska gå och äda. Yes, vi fick ju låna en bil för att vi tog det tåget, gick mycket oftare, men det var en gång i timmen. Bussen. Hela bussen var det. Så, vad har hänt idag då? Sammanfatta. Nu. Ja, nu har vi sett film. Vi fick igång den här jävla tvn. Men Fick vi ställa några frågor då till Jan Troell? jag har inte med den här filmen. Vi pratar om film nu. Inget jävla Jan Troell. Då vänta med det.
Men om du pratar om innan idag så fick vi ställa ett par frågor bara lite sådär snabbt. Sådär, men det blev inte så bra för det var stressigt och det blev lite så. Han blir trött. Ja, och så vi ska ta det imorgon istället. Just nu ska vi spåna på lite frågor. Ja. Säkert. Till exempel, alltså, gillar du kiss och bajshumor? Och såg du också Anastasia med Ingrid Bergman igår? Nej, varför inte? Lägg av, ni var så snälla innan. Ja, men det är inte Karl här som kan hålla sig sjuk. Vi är unga och så ska det inte hända. Alltså, Så, vad händer nu då? Jag håller på att klä på oss. För? Vi ska samlas utanför receptionen vid 9:30. Klockan är 3 minuter över 9:30. Vi ska försöka intervjua Jan Troell på deras hotell. Det kanske går bra. Eller så får man kanske, om man hinner så kanske man kan ta det senare. Så är att om vi sköter våra kort rätt och fjäskar lite, eller om vi också gör det, så kanske vi kan få en extra dag på hotellet och då kan vi se Gilead. Och då kanske... Ja, vi blev teasade igår av en onämnd bartender. Det kan vi inte nämna ändå så. Men kan man inte ge dem alternativet genom 2 olika versioner så kan man ha en sån här... Man lägger upp 2 klipp så kan folket rösta på vilken de gillar bäst. Vill ni se den där Roy Andersson eller vill ni se den där ingenting händer? Du ska sätta upp det på det sättet också. Så, nu ska vi se här. Nu ska jag ringa till Agneta Troell. Se om intervjun blir av. Ja, hejsan, det är Benjamin. Hej, nej, orsaken till att jag ringer det är på grund av att vi vill bara höra om hur Jan Troell mår och om det lämpar sig för en intervju med 11. Okej. Ja, vi ska på en lunch idag. Det är den, vad är det för datum? Det är den 6 idag. Lunchen är vid 12. Så jättebra, då hörs vi sen i så fall. Ja, hej. Men då tänker jag heller, då är det bättre att... Vad känner du? Att man tar det lugnt och ställer frågorna i en lugn och sansad ordning, för då kommer vi nog till att ställa alla. Eller ska man liksom, detta. Nej, jag tror att vi tar det i så lugnt och sansat, men jag tror att det är så få frågor. Hej! Hej! Hallå! Hej! Om en natt till. Är det en natt till eller? Fanns det då? Jag kan lösa det. Det ser man, vad häftigt. Ja, det är nästan budgeten tillåter det. Ja, det gör det ju inte egentligen, men ni får väl arbeta av det på något sätt. Jag skojar bara. Det är så trevligt i Båstad. Ja, det är säkert jättetrevligt. Ja. Inte för oss. Nej, precis. Och sen så kommer filmer runt om ute i världen. Filmar du mig nu? Ja, jag dokumenterar allting. Fan vad hemskt! Vad är det just nu då? På en lunchen är en sån mingellunch för alla som är på hjälper till eller som är inbjudna till festivalen. Ja, vi får äta gratis och dricka gratis. Förutom kaffet då. Längst ut på bordet sitter Marika Lagercrantz och Stefan Jarl. Det blir nog ingen Jan Troell idag. Nej, troligtvis inte. Vi får se om man dyker upp senare. Annars vi fick mycket filmat igår ändå. Så det får duga. Vi ska i alla fall se Gilead. Vi fick en extra kväll nu på hotellet. Vi ska hälsa på Roy också. Ja, skaka hand och fråga liksom hur känns det att träffa oss. Och då hade ni den här jobbiga... Det är ingen reklam. Killarna har ju intervjuat tidigare Troell och... För några månader sedan, ja. Ja, innan vi hade våran festival så intervjuade de honom eftersom vi då fann den här sommaren. Jag har faktiskt tagit regi av Jan Troell. Ja. Alltså, Andres Luftvärn. Okej.
Den spelades in här ute i Hovshalla. Andrés Lustfärd. Den stora behållningen av det, man kan säga att på filmrutan så blev jag en liten prick så här stor ungefär. Som står och håller en av de här släplinorna under ballongen. Och det är bara jag som vet att det är jag. Arkivgrupp där vi hittade den här sommarhamnen och så, där vi letar igenom våra gamla arkiv och gamla filmfestivaler och så. Ja, så jag och Benjamin, vi har börjat ett projekt där vi ska göra en lite större dokumentär om den arkivgruppen och så, allting vi gör med det här och så. Så vi filmar alla ställen vi är på och så när vi åker iväg med det här och så. Så att i den stora dokumentären så kanske det här blir en liten del av det, men sen tänker vi göra någonting litet med det också. Man precis har gjort sin film och man visar första gången då ser man enbart klippen. När jag såg denna i Berlin på några premiär så tänkte jag att det är den världens långsammaste film. Möjligen också världens tråkigaste. Men sen när man ser den med publik så inser man att publiken ser något annat och så är det inte bara de klippen som jag ser utan plötsligt skrattar publiken till och jag tänker att det finns väl inte att skratta för i den här filmen. Så. Snabbt eller? Så var jag den enda som inte somnade här. Nej, men det var så otroligt. Men jag tror att musiken var väldigt sövande också. Det är ofta så i sådana här filmer att de har vissa punkter som är jävligt berörande. Som början och slutet och lite så. Sen är det i mitten så är det lite svårt att hitta dem. Så det blir lite segt. Alltså man får sträcka ut det i mitten. Så... Ja. Vad väntar vi på nu då? Johanna Troell. Jag pratar. Och det är det? Ja. I don't really know how to begin this. Det är härligt att vara hemma i Båstad igen. Det är film hemma för mig. Det är bara Båstad som kan sätta pistolen mot huvudet för mig med den här filmen. Den har varit ett spöke i mitt liv 12 år nu. Och det skulle bli min första film. Och det har ännu inte blivit någon film av den. Men det har blivit många konstiga reinkarnationer just för Båstad filmfestival. Ska vi börja med frågor från publiken nästan? Alltså, om jag säger så här. Var det någon som såg Girjat när den hade premiär 1975? Oj. För den betraktar sig som en av svensk films största fiaskon. Regnet att följa efter oss? Eller kommer det bara vara så att vi åker ifrån regnet? Jag tror det kommer börja regna när vi sitter på tåget. Åkte vi från Malmö till tåget och så var det bara soligt. Så satt man på tåget och bara regnade. Bara så man regnade mer och mer när man kom upp till Kristianstad. Ja. Då tar du denna. Ja. Det är Simon. Ja, du ska tillbaka hit.
Hur känns det nu så här på söndagen? Jag ville lite tidigt gå upp bara, men... Ja. Det är inte okej. När vi inte hade jobb att göra så hade vi gick upp en timme tidigare. Ja. Ja, det är 501 vi ska ta. Ja. Har du köpt biljett? Nej. Vi hade filmat en inledning på en dokumentär vi skulle göra. Ja. Det var en dokumentär om en pingisspelare som spelar på väldigt... Alltså... Ja, inte de finaste ställena. Nej, precis. Så han åker runt där och så är han väldigt speciell när han spelar och så. Så vi gjorde började spela in en dokumentär med honom. Vi intervjuade alla andra runt omkring honom, utom honom. Ja, jag har fått låta alla andra bygga upp. Precis, och sen så skulle vi då planera in när vi skulle intervjua honom. Sen så blev det att vi hade inte råd med det och det här försvann. Det roliga var att när vi berättade om projektet, han var jätteintresserad av att vara med. Och så berättade jag då att ja, men det du måste veta är att en dokumentär på detta sättet som vi vill göra det är att vi kommer följa dig i 2-3 år. Ja, helt okej. Inga problem. Ja, han tänkte väl att den publiciteten är inte dålig. Nej. Så om du vill sammanfatta den tiden som har varit här, vad hittade vi på i Båstad? Vi har blivit av med ett minneskort. Vi kom hit för att dokumentera lilla filmfestivalen i Båstad och Jan Troells event där de visade en massa kortfilmer, bland annat Sommarhamn var det planerat. Men det blev inte av på grund av orsaker som vi är ovisa om fortfarande. Så det var det vi skulle göra. Så skulle vi intervjua Jan Troell också, men han var för trött för det så det blev inget. Ja, vilket är helt okej. Jo, jag fick ställa min fråga. Det var för att han berättade att den tredje huvudrollen i denna Gilead skulle spelas av Jarl Kulle. Men Jarl Kulle gav aldrig ett besked om han skulle vara med eller inte, utan han velade. Så till sist bara bestämde att vi skiter i detta och tar någon annan. Så de Willy Andreasson och sen efter filmen så sa Roy så att han är ju för jävla bra i den här filmen. Och då blev min fråga, hur annorlunda tror du filmen hade varit med Jarl Kulle i rollen? Men så efteråt så fick jag då prata med Roy själv då utanför och då ställde jag frågan. Och han sa det att helt enkelt att Jarl Kulle hade varit mer utsvängd och överspelad. Vilket hade kunnat bli skitbra också. För det hade blivit en väldigt stark kontrast till alla andra. Ja, precis, för att de är väldigt nedtonade. Precis som i många av hans filmer. Så sa han det att jag är glad att han tackar nej. Eller jag ställer så du är glad att han tackar nej. Bara ja. Så vad tyckte du om det? Har du redan sagt?